Daiwa Fuego LT är en riktigt fin haspelrulle i mellansegmentet. Här får man väldigt mycket rulle för pengarna. LT står för light and tough och det är precis vad den här rullen är. Den väger inte många gram, men man får en otroligt stabil rulle i ett kompakt format med en väldigt, väldigt mjuk och jämn gång. Jag har laddat rullen med 016 Daiwa G-Braid och det är en perfekt lina till det här allround-fisket. För den här rullen är 2500 och det är den rullen man ska ha om man vill fiska många olika typer med en och samma utrustning. Perfekt till abborrfisket, lättare gäddfiske, gösfiske, havsöringsfiske. Ja, egentligen det mesta svenska fisket klarar man med en 2500. Rullen finns även i 1000 för det lite lättare fisket och 3000 om man vill få på ännu lite mer lina på rullen. Rullen har en utväxling på 5,3:1. Även det är ju en väldigt standard utväxling. Så du kan fiska långsamt, drar på lite så kan du även fiska in betena lite snabbare. Rullen är även fullproppad med en del schyssta tekniska detaljer. Bland annat har Daiwa någonting som de kallar för MagSeal. Och det innebär att konstruktionen är byggd på ett sånt sätt så att smuts, saltvatten och andra saker som förkortar livslängden på rullen inte kommer in i konstruktionen. Så det är ju en otroligt bra sak. De har också utrustat rullen med någonting som de kallar för ett ATD-bromssystem. Och det innebär att det är inget startmotstånd på bromsen när en fisk börjar dra i linan. Utan att när en fisk börjar ta lina så går bromsen igång jämnt och fint på direkten. Det är sånt litet kvalitetsmärkning. En sämre rulle, då är det ofta ett startmotstånd. Men på en lite mer påkostad rulle, då är bromsen mjuk, jämn och fin. En detalj som jag också tycker om på den här rullen, det är vevknoppen. Som är i ett skönt gummimaterial som gör att man får en varm och skön känsla även med kalla och blöta händer. Och jag vet inte vad man ska kalla formen, T-format kanske. Vilket gör att du snabbt hittar vevknoppen och får ett väldigt tryggt och skönt grepp. Precis som de flesta haspelrullar så är det enkelt att byta sida. Vill man veva med höger sida eller med höger hand, så är det bara att man vevar av veven så här och byter sida. Så jag tycker att Daiwa Fuego är ett otroligt bra alternativ om man vill ha en väldigt prisvärd rulle där man får mycket haspelrulle för pengarna.